Hej hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt American Thief 8S här på min kanal. Och idag fortsätter vi typ där vi avslutar då Cisco. Alltså då idag ska vi finish warehouse heist. Yes. Hur fick man upp mappen så? Och vilket hus var det? Eller warehouse? Finish warehouse heist. Om vi kollar. Det var fel där, ja. Jobs. Min warehouse heist. Och. Ja, ah, vänta. Hallå. Det visas ju för guds skull en blip. Så. Då är det 502 om jag inte missminner mig. Så vi hoppar in i mobil här, va? Peta i backen. Kör rakt fram. Varför har jag... Just det, vi behöver nog sova med. Mellan 22 och 24. Yes. Så... Petar vi i backen. Jajamän. Jaha. 22, så då säger vi 21. Kan vara dumt förresten, men jag tänker efter. Eftersom vi är strax fram. Ah, ja, skitsamma. Har vi några skill? Det var fel. Dit. Items. Var det inte skills var det vi letade efter? Vi har 0 och vi behöver då 4 för att låsa upp den. Ja, okej. Okay. Bug level 2. Den. Lekt bug level 2. Ja. Så vi måste ha 4 för att ta oss vidare då. Yes. Då ska vi bara vänta. Vänta, vi kan backa ut här så länge. Vänta på klockan. Kan bli då 22. Ja. Så. Ja, det var dumt att jag la den där förresten. Så vi får se då som sagt hur långt vi kör idag. Vi kommer i alla fall göra Warehouse 503 heisten i alla fall. 56, 57, 58, 59, 00. Så. Current heist. Vi behöver sneak cloth bolt cutter. Yes. Så change den och bolt cutter. Yes. Och nu går vi dit och då ska vi se. Där. Vänta, just det, det är detta open gate. Ja. Yes. Och begin. Hoppa ut. Då ska vi in här. Autolockpicken. Wow. Just det. Autolockpicken låste vi upp sist gång. Ja. Ljusbaltkata. Så. Park. Sen hämtar vi transporten. Dodgen. Oj. Så. Och sen öppnar vi här. Och det är jag. Jo, så. Oj.
Stopp! Det är inte detta hållet vi ska gå. Jag har någon efter mig, va? Det var inte jättesmart. Vi gör faktiskt som så här, vi laddar spelet, auto, game time, 14:10, tror det blir den, faktiskt. Ja, det blir det faktiskt. Så... Väntar vi. Så. Där. Current heist. Begin. Vi tar vår bil. Så. Parkerar vi den där. Wow. Autolock. Ja. Gå när man inte är tänke. Så. Parking. Eller hallå, upp. Och inte backa. Wow. Så. Hoppa ut. Öppna. Där. Perfekt. Och då ska vi se. Finns det... Det finns inga kameror här, va? Jag vet inte. Men... jo, där har vi en kamera. Det betyder att... Vänta. Skit. Vi kan inte gå det hållet. Jag tänker. Eller? Office där. Nej, just det. Du. Här kommer vi in. Steal the client data från det, bla bla bla. Där har vi en vakt. Autolog. Så. Korridor. Yes. I see you. Ska bara vänta på att vakten ska börja gå. Röra sig. Ah, it's time left. Okej. Vi ska dit innan den. Var ska vi in? Jo, om vi går in här. Så tror jag vi kan gå igenom. Varför har jag en känsla av att vi öppnar fel dörr? Alltså att... Men... det var fel. Öppna väldigt snabbt. The fuck.
Den vill ni också ha, men... Hur kunde han inte se oss, är min fråga. Vad står det? Där. Vänta, hur var det man gjorde nu då? Nej. Åh, suck. Nej. Hur? Aha. Så var det. Database. Huka dig för guds skull, människa. Datebot, hur många är det? Det är 3 grejer. Mm. Eftersom det är 3 grejer. Vadå F? Use safe cracking tool. Aha. Kommer jag ens ut här? Nej. Kan han röra på sig? Jag tänker så vi kan få vår... Jag tror inte vi kommer ut här någonstans, va? När han väl går dit. Ja, antar jag. En, två, tre. Åh! Där. En, två, tre. Vad var det? Ja, precis. Carry. Vad är det? Vadå hide? Jaha, vänta. Vad är då? Vad? Här är dörren. Om vi tar den. Jag lånar den. Vänta, var står vakten? Mm. Ser inte vakten. Jag gillar det inte. Och där är han. Okej. Okay. Så. Vi plockar den först och främst. Bam, bam, bam. Släng den. Där. Nej, det gör vi inte. Lite längre då. Så. Perfekt. Sen tar vi denna. Där, perfekt. Faktiskt. Jag har nästan fyllt mitt inventory, by the way. Det är inte jättebra, va? Vänta. Tar vi den? Var är vakten? Jag vet inte. Så, det var 2. Där.
Ja. Så där. Och sen jag för mig det är 4 slots vi har. Yes. Då tar vi den. Vem är den som ska ha den? Det. Vänta, nu glömde vi göra en grej. Vi glömde stänga här bak. Klaus. Så. Kan vi kolla request. Hunt. Ja, nej. Det står ju requestment. Vem är det som assets? Nej. Reputations. Nej. Jobs. Vem är det som ska ha? Där har vi något. På ta table bla bla. Okej. Okay. Då ska vi lämna det vi var och hämtade nu då. Här framme någonstans har jag för mig. Åh nej. Kom igen. Lära. Varför? Här är det. Så. S. S utropstecken. Ett bra tecken. Ja, nu ska vi då gå och prata med han Mr. Grumber. I have some new request merchant. Okej. Okay. Hurra. Requestment. Merchant. Jo, vänta, är det inte han förresten? Mr. Jack. Everything at the appropriate. The contents of these boxes are not related to your case. Okej. Nu är det by electric pawn shop. Okej. Så markanten. Markant. Vänta. Var kom vi ifrån? Det var inte här. Nej, för vi kom härifrån. Så vi kör då tillbaks dit vi kom ifrån. Och sen... Åh, nu slapp vi till med... Ja. Typ. Du. Mercantis. Du står... Där. Hej. Kan jag köpa något hos dig? Mm. Ja, det... Den kan vi köpa. Floppy disk. Big bag. Vänta. Innan vi säljer något tänker jag att vi går och pratar. Detta var om Mercantes. What you're buying? Delivery, bam, och bam. Ja, och sen gör vi då så. Då har vi... Då... what you have to sell. Den kan vi sälja. Då har vi 5. Vi behöver lockpicking level 4 för den. Vad var det ni ville att vi skulle köpa? Electric tool. Electricity tool. Yes. What you have... Då behöver vi en level... Eller, det är den vi behöver. Yes. Men!
För att vi ska kunna köpa den måste vi gå upp i level, inser jag. Och vi har 3. Det räcker inte. Vi behöver gå upp i level. Oj. Okej. Vi behöver gå upp i level. Tekniskt sett. Är det bra? Det var inte där, utan det var här. Precis. Okej. Ja. Auto lockpick. Oj. Ja. Det är nog faktiskt rätt lagom att vi så gör som så att vi så att vi då gör gör som så att vi hämtar. Vänta, vad vill ni att vi ska? Eller, vänta. Jag sov. Jaha, ni vill dit. Okej. Att vi hämtar väl en grej typ. Nej, nej. Eller om vi tar hämta då 4 grejer om vi hittar som vi kan bära. När vi så här inne finns det grejer. Vaktjäkul, vad gör du där? Vänta, om vi kollar 503, där är tomt. Varför då? Jag vet inte. Eller jag vet, jag har 3. Så. Och vad är bra? Eller va? Vänta, går inte han tillbaks typ direkt? Jo, det gör han. Så. Ja. Vakten har inte rört sig. Så tekniskt sett hade vi kanske lyckats ta oss in ändå. Jaja. Nu har vi minst nästa mina. Det är ett gott tecken. Många grejer var det som fanns där inne förresten. Jag får en känsla av att han typ börjar röra på sig. Nej. Vilken dörr var det nu? Det är inte den, utan det är nästa. Kom igen. Så. Där. När han väl då gått. Så. Va? Okej. Är hon så mycket? Då ska vi se. Detta gick inte som planerat.
Vad har de sett? Jo, jag vet vad de har sett. Min bil. Antar jag. Kan vara vakten som sådan. Kom igen. Åker du ut? Va? Här. Var rätt. Kom igen. Tack. Här inne fanns ingenting vi kunde ta. Nej, men. Så. Där har vi något. Det är att. Ingen vakt här. Vänta, vad är detta? Ingenting vi kan bära här inne, va? Eller här. Du slutar flåsa. Var är min bil? Den står ute. Bra. Det här är något. Vad är det? Där. Vad? Där inne fanns det något förresten. Kom igen. En sån till. Monitors. Okej, det fanns ena. Så pass nära alltså. Hämta den. Släng den. Så. Panik. Yes. Där är polisen. Det blir rätt lagom att vi bara gör färdigt detta faktiskt. Varför såg ut som min bil rörde sig. Var är vakten? Är. Vet inte. Kom igen. Kom igen. Open, open, open. Eller. Kan de försvinna? Alltså åka tillbaka till högkvarteret. Så vi kan sluta. Gömma oss. Nej, jag har fullt inventory. Items. Vi droppar den. Den behövde vi ändå inte, men ja. In.
gillar inte att vakten är där. Han gör... Nej! Snack om panik. Hur ska vi ta oss? Stop right there. Stopp. Hittar de mig? I sådana fall är det första gången. Japp, det gör de. Nej, jag tänker inte att... Men! Load. Autosaven gjordes 27. Och det är en stund sen. Ja. Hade jag bara tagit... Vänta. Om vi... Ja. Ja. Så gör vi, tror jag. Om det laddar skulle jag säga, men jag... Tack! Så, hoppar vi in i bilen. Då tjänar vi tid på att... Sleep 20... Vänta, jag har inte ens kollat vilket hus var nu. 504, va? Ja. Där, vad gör du? Korridor. Korridor. Side. Ja, det blir rätt lagom faktiskt. Eller, ja. Men, nani. Jag tänker då att... Vi gör som så att jag tar och gör det off-cam. Så fortsätt så vi kanske kan få in lite pengar tills nästa gång, för det behöver vi. Så nu är det då faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort, tumma upp klippet, kommentera, prenumerera. Då ses vi nästa gång här på min kanal. Något helt annat, så ni får ha så bra släng. Äh då.